Så jag vet att jag säger att det är gratis, men ingenting är väl gratis egentligen. Det finns ju alltid en hake. I den här filmen så ska jag prata om 5 saker som du behöver vara medveten om när du använder ett verktyg som är gratis eller en gratis version av ett verktyg. Den första är begränsningar. Bara massor av begränsningar. Och det här beror lite på vilken typ av program det är. Men ofta så finns det funktioner eller mallar och du har inte tillgång till alla dem. Så har de sig ett musikbibliotek, så har du bara tillgång till en väldigt liten del av det musikbiblioteket. Är det ett fotomallar eller någonting, så har du bara tillgång till lite av det. Många videoverktyg har andra typer av begränsningar, så där kan det handla om att du inte kan exportera i lika hög kvalitet. Det kan vara en begränsning i hur många videos du kan exportera eller hur långa dina videos kan vara. Så det finns massa olika begränsningar. Och när du kollar in ett gratisverktyg, om det är en gratisversion av ett betalverktyg, så gå gärna in på deras pricing-sida och jämför. För där kommer det stå väldigt tydligt vad det är du behöver stå ut med och inte. Och det är väl rimligt, eller hur? För du betalar ju inte. Och de ger ju inte bort det här gratis i deras hjärtas godhet, utan det är ju ett sätt att lura in dig och förhoppningsvis få dig att betala i framtiden. Så att man får ju leva med att de har satt de här begränsningarna och så får man välja, är det ens värt att använda det eller inte. En annan sak som kommer på köpet när du väljer ett gratis version av ett existerande verktyg är att du ofta får en vattenstämpel. Så en vattenstämpel betyder att här nere någonstans, eller här någonstans, eller där, kommer det ligga en liten logga. Så har du använt Animaker så kommer det stå Animaker nere i hörnet. Och det är ju för att du inte har betalat. Och det är också för att du inte ska kunna sälja det vidare som ditt eget, utan det ska vara tydligt att du har gjort det här i en gratis version. Och det är väl ganska oetiskt att sälja någonting som man inte har betalat för om licensen säger att man måste betala för att få sälja det vidare. Så att jag skulle kanske inte göra det. När är det då okej att använda video som kanske har lite lägre kvalitet eller som har de här vattenstämplarna? Spontant skulle jag säga, befinner du dig i, säg, skolan, kör hårt. Vem bryr sig om det ligger en liten logga här eller logga där? Gör du det internt i ditt företag kanske det faktiskt inte heller spelar någon jättestor roll. Beror lite på vad ni är för sorts företag, vilken storlek på företag det är, hur prestigefyllt det ska vara att ni visar den här filmen. Men på mitt tidigare jobb har jag använt bland annat Animaker för att göra små liksom reklamfilmer för kurser. Så när jag skickat ut och försökt få en väldigt specifik målgrupp att gå en väldigt specifik kurs, så kan det hända att jag skickat med en liten film där jag bara försöker marknadsföra den lite extra för att det ska vara, du vet, mer pull än push. Så att det är klart att du kan använda det. Är det någonting du säljer? Alltså du kan ju inte sälja filmen. Men om du vill stoppa i filmer du har gjort i, sig en webbkurs och du tar marknadsmässigt rimligt betalt för den, så kan jag tycka att det ser lite dåligt ut att ha de här vattenstämplarna. Du kanske kan komma undan med lite lägre kvalitet, beror på vilken enhet de ska gå på. Är det mobil så behöver faktiskt inte kvaliteten vara lika hög. Längden kanske inte heller spelar så stor roll. Men just de här vattenstämplarna kan jag tycka ser lite tacky ut. Speciellt om du har tagit ganska bra betalt. Så att fundera på det, det kan vara värt att ta hänsyn till. Så, om det inte är en gratis version av ett betalverktyg, vad är det då? Jo, men då kan det vara en av 2 saker. Den första av de sakerna och våran sak du behöver ha koll på nummer 3 är open source. Så open source är helt fantastiskt. Jag älskar open source. De gör verkligen program för att de ska vara gratis. Och de görs av liksom engagerade utvecklare. Alla kan bidra. Det är väldigt liksom demokratiskt och samarbetsorienterat. Men det betyder också att de kanske ligger efter lite när saker kommer i motsvarande program, eller om man ska säga på betalmarknaden, så kanske de inte riktigt hinner med för att ingen har tid eller lust just då att utveckla de funktionerna. Det brukar heller aldrig vara någon som har lust att lägga så mycket tid på liksom snygghetsfaktorn. Så att jag kan uppleva att väldigt mycket open source ser ut som liksom tidigt 2000-tal. Lite så här stark retrokänsla, och det kan få det initialt när du ser det att kännas lite oproffsigt. Typ, vad är det här egentligen? Är det här verkligen ett proffsnivåverktyg?
Så det finns till exempel ett skärminspelning och streamingprogram som heter OBS som är open source. Superbra! Top of the line, mega kvalitet, används av jättemånga som egentligen kanske har råd att köpa ett betalverktyg men som tycker att det här är tillräckligt bra, super, vi köper det. Men det ser inte ut som ett proffsverktyg när du öppnar upp det första gången, utan det ser väldigt mycket ut som någonting du använde, om du är min ålder, typ i högstadiet, gymnasiet. Så det kan vara bra att vara medveten om. Det är en liten tröskel. Sen så om man jämför till exempel, jag försökte ett tag använda OpenOffice som är ett av alla varianter av Office-paketet som finns i open source och gratis. Och för många är det mer än tillräckligt. De kan dessutom spara i liksom Word-format eller PowerPoint-format så att man kan visa dem på samma sätt eller skicka dem till de som har Office-paketet. Men de har kanske inte riktigt alla funktionerna. Och för de flesta av oss spelade det nog ingen roll. För mig spelade det roll. Jag saknade funktioner. Som någon som har jobbat med Office-paketet väldigt länge och gjort mycket till exempel PowerPoint. Jag saknade funktioner i PowerPoint. Och jag har testat andra gratis varianter, men det är alltid någonting jag saknar. Så det behöver man också vara beredd på. Det kanske inte är. Det kan ju vara liknande eller motsvarande verktyg, men det kommer inte vara exakt likadant. Det kommer inte ha exakt samma funktioner. Så den andra varianten av någonting som faktiskt är gratis och inte en gratis version, och också min fjärde sak du behöver vara medveten om, är saker som är finansierade med reklam. Så om det inte är en gratis version och det inte är open source och det är helt gratis, så är det antagligen smockat med reklam. Och det är ju för att det är så de finansierar det. Så att egentligen skulle jag vilja säga att det inte är gratis, utan du betalar med din tid och ditt tålamod. Och du blir också kanske mottaglig för varor. Alltså jag vet inte, hur mottaglig skulle du säga att du är för att köpa saker du ser i annonser? Är det värt risken? Är det en risk? Berätta gärna i kommentarerna hur det funkar för dig. Vi antar att vi är okej med alla de här sakerna, de här fyra sakerna vi har pratat om hittills. Vi ska prata om en femte grej, och det gäller kanske framför allt om du har gratis versioner av verktyg, men inte bara. Och det är att du kommer bli utsatt för väldigt mycket direkt marknadsföring. Så egentligen det du betalar med är dina kontaktuppgifter. Dina kontaktuppgifter är ganska värdefulla, för de innebär att man kan marknadsföra direkt till dig. Och det här gäller även saker som gratis e-böcker eller gratis handouts eller gratis titta på det här webbinariet eller vad det kan tänkas vara, eller bara gratis webbinar. Det du ger dem är dina kontaktuppgifter. Och en av de absolut bästa marknadsföringsmetoderna är ju direkt marknadsföring, eller hur? Jag vet någonting om dig, du var med på det här webbinariet, eller du var intresserad av den här rekryteringshandboken, eller de här gratis mallarna eller bilderna eller vad det var för någonting som jag erbjöd. Så att jag vet någonting om vad du gillar och vad du behöver. Jag har din mailadress och nu kan jag kontakta dig. Och gisses vad man blir kontaktad. Som någon som testar mycket verktyg och har många verktyg, så kan jag säga att vad du blir mailad. Samma sak om du har en billigare variant av någonting som finns i Pro-variant, så kommer de också maila dig och fråga om du vill uppgradera. Har du gratisvarianten kommer de mejla dig och fråga om du vill uppgradera. Och har du bara gett bort din mejladress för att få någonting gratis, så kommer du bli erbjuden massa andra produkter och grejer och funktioner. Och ibland kan det vara ganska många grejer du får gratis innan de kommer till punkten där de säger: och nu vill jag att du ska köpa min e-kurs för bara vad det nu är för någonting, säkert dollar. Och ja, men det kanske man också måste vara okej med, för att som sagt, ingenting är ju gratis. Alla människors tid har ju ett värde. Så att det är klart att när jag säger att någonting är gratis, så är det gratis, men det kommer naturligtvis med någonting på köpet. Så det var de fem grejerna som jag tycker är relevant att ha koll på när du tittar på eller funderar på att använda ett gratisverktyg eller en gratis variant av ett betalverktyg. Nu vill jag naturligtvis veta vad du tycker och tänker. Använder du gratisverktyg? Och om ja, är det för att du inte har råd med någonting annat? Eller är det för att du tycker att det är chill, det är mycket bättre, varför ska jag betala för någonting, du är nöjd? Vad är du beredd att betala för? Berätta gärna också vilka program du betalar för kontra vilka du inte betalar för. Och vad är liksom smärtgränsen? Vad är du beredd att betala för ett verktyg?
Jag fick till exempel Creative Cloud som jag inte upplever att jag kan leva utan. Fast det finns gratisversioner av nästan allt som finns i Creative Cloud. Jag betalar för det, jag fick en fantastisk rabatt. Jag betalar nästan 400 kronor i månaden i alla fall. Så att det finns verktyg jag är beredd att betala för. Det finns verktyg jag är helt okej med att använda gratis. Och jag har också full förståelse för att ibland så sitter vi bara där och det enda vi har är en spik och vi måste koka soppa. Så vill du se mer gratis verktyg så får du jättegärna följa min serie Koka soppa på en spik. Jag har en spellista som jag kommer länka till nere i kommentarerna. Det fylls på hela tiden med nya tips. Finns det ett verktyg, gratis eller betal, som du skulle vilja att jag testar, utvärderar och kanske tipsar om hur man använder, så får du jättegärna meddela mig om det. Det kan du göra antingen genom att kontakta mig via min hemsida eller genom att lämna en kommentar nere i kommentarsfältet. Tyckte du att det här var roligt, fantastiskt, meningsfullt, användbart eller något liknande, lämna jättegärna den där glada tummen. Tycker du att jag bara svamlar och är galen kan du få lämna den andra tummen. Jag är okej med det, mitt ego kommer inte gå sönder. I can deal with it. Och om du vill se mer videos från mig så får du jättegärna tycka och prenumerera. Det gör mig glad. Okej, tack för den här gången. Hej då!